Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gjorde vi den verkliga djupdykningen i den mycket avgörande händelsen 1996 nere i Sydafrika, när Eugene Donkock släppte sin bomb om att regimen var skyldiga till mordet bakom vår statsminister 1986. Ni minns säkert vilken otrolig nyhet detta blev runt hela världen, som tvingade svensk media och ointresserade, ovilliga, trötta Palmeskenutredare ner dit för att åstadkomma skadekontroll. Ni minns säkert hur Leif GW cyniskt uttalade sig om att media hade tvingat ner Palmeskenutredningen med en parallell, om att de gjorde precis som media ville, iförd Kalle Anka-kostym och hopp från trampoliner. Det är klart att Leif GW, som länge varit en av de mycket drivande i mörkläggningen, inte tyckte det var en så bra idé att skicka nickedockorna Ölvebro och Danielsson till Sydafrika och att de skulle åstadkomma något vettigt i situationen. Nu vet ni alla vad det egentligen var för omständigheter och i vilken kontext som Donkock, avsiktligt, medvetet och som hämnd mot regimen som hade vänt honom ryggen, berättade att Craig och eventuellt Anthony låg bakom mordet. Det enda sättet som hela denna nyhet faktiskt kan tystas ner efter det är om båda sidor tyckte det var bäst att ännu en gång lägga locket på omständigheterna kring Palmemordet. Vilket verkligen är det som summeras väldigt bra med hur F.W. de Klerk, tillsammans med Mandela, fick Nobelpriset 1993. Här finns det säkert mörkläggande socialdemokrater som i självbedrägelsen motiverar händelser som att Olof fick sota med sitt liv för att det skulle bli fred i Sydafrika, samtidigt som de fortsätter och bedrar hela sitt egna folk i landet med vad för avancerade dubbelspel som partiet och dess ledare ägnade sig åt under så lång tid. Har verkligen inte alla dessa personer ett ansvar? Och i så fall för vem? Är det dags att börja prata om att införa riksrätten igen? Vi gick även igenom hur uppfattningen bland soldaterna i Sydafrika egentligen handlade om när de krigade mot kommunismen i stor utsträckning och inte bara för regimens apartheidsystem. Varför detta nedtystade är så himla viktigt är för att det förklarar mycket mer kring CIA:s skapelse och mycket viktiga verktyg, Stay Behind, opererade i Europa efter andra världskriget. I denna del kommer vi att ta vid just här, då det finns många paralleller att dra mellan ett annat Stay Behind-nätverk, Gladio i Italien, som kan förklara saker som hände efter mordet på Palme 1986. Det finns nämligen en dokumentärserie i 3 delar som BBC Time Watch gjorde 1992. 2 år efter att Gladio blivit avslöjade i Italien. Det var då det kom fram hur personer i Italien blivit utbildade i Capo Mararghi på Sardinien. Ett komplex som kallades Center för sabotageträning. Där det bland annat ägnades flera timmar åt bombträning.
Det avslöjades att det fanns topphemliga strukturer som hade kopplingar till CIA och västerländska säkerhetsstrukturer. En lustig parallell till Sydafrika och det som Dirk Coetz pratade om kommer när det i dokumentären berättar om need to know bases. Att de bara fick reda på vad de behövde veta och inget annat. Man får även följa hur orörda vapen och bombarsenaler var nergrävda vid kyrkor för att kunna användas om nationen blev ockuperad. Men det viktiga är att förstå att det inte bara var i händelse av att ryssarna tog över som den topphemliga organisationen skulle aktiveras. Det var även en rörelse som arbetade mot kommunismen och faktiskt i Italien även mot socialismen för att dessa inte skulle vinna valen och helt demokratiskt ta över i landet. CIA och Gladio-medlemmarna gick alltså väldigt långt för att skapa oreda och bekämpa det kommunistiska inflytandet i Italien. Det är till och med så att vår uppbyggare i Sverige av Stay Behind, William Colby, fick ta sig ner till Italien när det höll på att bli värre för väst i landet och de socialistiska och kommunistiska partierna demokratiskt fick mer och mer inflytande i landet. Det är enormt viktigt att verkligen förstå hur Stay Behind har opererat i det kalla kriget, som många bara trodde handlade om en tyst kapprustning, när det egentligen krigades i det dolda, genom många av de attentat som skedde för att skapa oreda och förstöra för motståndarna. Väst har även gett sig på sina egna, som inte gjort som väst beordrat, vilket vi kommer att komma till framöver. Det genomfördes många dåd. Och som det beskrivs i serien på BBC, så tystades alla dessa ner, med att det handlade om nationell säkerhet, och att det var krafter som stod över de politiska i landet. Här finns många rimliga paralleller att dra med hur personer som försökt gräva och i vissa fall bara lyfta fram sanningen om Holmers förehavanden på mordnatten, blivit drabbade, och till och med ditsatt, för att hindra en möjlig karriär som landets justitieminister. Dessa krafter borde rimligen stå över alla politiska partier, men som en politiskt blocköverskridande överenskommelse rimligen har godkänt vid någon tidpunkt. Vill man kalla detta den djupa staten, kanske det är ett beskrivande ord, men det kan aldrig ha kommit till utan en bred politisk överenskommelse. Även i Italien var såklart Gladio i första hand kopplat till antikommunistiska organisationer på den högerextrema kanten. Det var CIA som till största del finansierade alla personer, vilket man får belägg för i slutet på del 2, när de går igenom nivåer av ansvar, i vilken roll och vilken ersättning de uppbar för det. Så för att följa den svenska rörelsen borde det kunna gå att gräva i CIA:s utgiftsarkiv. Det är därför som Trumps hot om att öppna upp dessa är lockande för oss privatspanare kring Palmemordet, oavsett vad man tycker om Trump som president. Speciellt som maskningen av utbegärda dokument från utredningen fortsätter att vara avslöjande mörkläggande. Den stora händelsen i Italien var bland annat bomben i Bologna mot järnvägsstationen, där många människor dog. Den kom i en tid när det var stor oro i Italien för den politiska framgången för det kommunistiska italienska partiet. Det nämns även att i samband med våldsamma stora händelser som denna så skapar det en oro i landet, och då vill gärna befolkningen känna en trygghet hos de styrande i landet. Det är alltså med en viss form av kaos som befolkningen kuvas och gärna vill söka tro och hopp till de styrande. Ni kanske även har hört om att amerikanska presidenter under krigstider ofta blir omvalda, och att det då finns en poäng med att börja kriga. Kom verkligen ihåg denna taktiska manöver inför saker vi kommer att gå igenom i framtiden. Men det finns en mycket intressant parallell till Sverige som skedde i Italien. Det var när de skulle hitta oskyldiga syndabockar för ett attentat. Då grävde en polischef fram tidigare kriminella personer som de försökte sätta dit för bombdådet, bara för att skydda de verkliga gärningsmännen som opererade för Stay Behind eller Gladio. Det var alltså medvetet och avsiktligt, och när allt detta uppmärksammades fick den ansvarige först över 10 års fängelse, men som sedan kortades ner till drygt 2 år.
Det har alltså i Stay Behind-nätverk redan skyllts på oskyldiga syndabockar för dåd som inte kan klaras upp för att skydda den topphemliga organisationen. Är det då så svårt att dra paralleller till vad som redan händer under mordnatten på Sveavägen, när det fiktiva vittnesmålet med Mårten, som inte ens var där, skrivs ihop för att peka ut den första oskyldiga syndabocken för mordet, den galna österrikaren Walter Kirisits, för mordet. Det är alltså bara 6 timmar efter mordet. Eller som man hört sägas i filmvärlden, Palmes kropp hade knappt hunnit kallna än. När vi nu verkligen förstås varför det även fanns otroligt viktiga svenska topphemliga Stay Behind-intressen med poliser utbildade i gerillakrigföring i Sydafrika, delaktiga i kvällens övning, så finns det mycket viktiga säkerhetspolitiska skäl till att städa bort övningen och gärningsmännen från det topphemliga nätverkets utbildningsland. Rekommenderar verkligen alla att se dessa 3 delar på YouTube och själva dra paralleller till vad som hänt i Sverige kring Palmemordet och alla de som försökt gräva i fallet genom åren. Hur saker har sopats under mattan, hur polisen har låtsats utrett, hur oskyldiga vittnen har tystats ner och hur det plockas fram oskyldiga syndabockar. Det är även här vi behöver förstå Hans Holmér lite bättre, med all den nya kunskap vi nu skaffat oss. När det nu för tiden, speciellt som Holmér inte längre finns kvar i livet och kan försvara sig mot alla de fruktansvärda beskyllningar som kommer från Palmeskenutredningen, mörkläggande journalister och även en riktigt pinsam figur som var den som hade ansvar för Olof Palmes säkerhet vid tiden för mordet, Ulf Dahlsten. Ni har säkert hört alla nedsättande epitet om Holmér, att han bara själv ville ta över utredningen för att glänsa, höja sig själv, stå i rampljuset. Hade det inte varit för Holmér hade fallet varit löst för länge sedan. Hade inte han gått ut med fantombilden så tidigt så hade det inte blivit så fel. Vi ska se om vi kan nyansera denna officiella bild något. Ni vet ju redan nu att fantombilden absolut inte var ett misstag. Det var avsiktligt, medvetet och effektivt i att locka in vittnen i nedtystningsfällan, precis som andra klipp från statstelevisionen. Så som namnet Postum Humanides egentligen kom till, som handlade om att ge oskyldiga utpekade upprättelse, i första hand Stig Engström, i en medmänsklig form, efter att de inte längre finns bland oss, är det på gränsen som även Holmér faller in i den kategorin. Holmér var alltså länspolismästare 1986. Vi har redan tagit upp i en video att PGNS och Holmér syntes rekognosera runt Dekorima och Tunnelgatan en tid före mordkvällen när ett vittne letade efter ett flyttat systembolag och frågade herrarna om det. Som vi redan gått igenom var Säpo-personal redan på plats i polisens sambandscentral på mordnatten, specifikt en Säpo-chef, som poliskommissarie Åke Rimborn pratade med när han kom tillbaka från Sabbatsbergs sjukhus efter att ha fått uppgifter från Lisbeth, bland annat om 2 gärningsmän. Denna polischef uppger något helt annat officiellt, vilket rimligen betyder att det var Säpo som ansvarade för Stay Behind-övningen på mordkvällen. Men vad var egentligen Holmérs roll då? För att försöka lägga det pusslet får man försöka förstå kontexten med de nya uppgifterna som kommit fram. Vi kontrollerar Wikipedia när det gäller Holmérs uppgifter. Holmér var chef för Säkerhetspolisen 1970 till 1976 och polismästare i Stockholm 1976 till 1987. Holmér är mest känd för att han vid tiden för mordet på Olof Palme var länspolismästare i Stockholms län och utsåg sig själv till spaningsledare för mordutredningen. Åren 1970 till 1976 var han chef för Rikspolisstyrelsens säkerhetsavdelning, RPS-SÄK, och efterträdde då PG Winge i den befattningen. Winge, som själv var på kant med Socialdemokraterna, kritiserade utnämningen i sina memoarer och menade att Holmér fått tjänsten som ett sätt för socialdemokratin att få Säpo inlämnat i den egna maktsfären, eftersom de inte litade på oberoende och självständiga myndigheter. Inledningsvis hade rikspolischef Carl Persson en positiv inställning till Holmér, som framstod som bestämd, lojal och karismatisk.
Desto mer betänksam blev Persson emellertid när Holmér som nytillträdd framlade förslag på att skrota Säkerhetspolisens byråer och underställa hela organisationen sig själv. Detta avfärdade Persson genast. I sina memoarer skildrar Persson därefter honom som konspirerande, oärlig och publicitetslusten. Utländska underrättelsetjänster, påstår Persson, saknade förtroende för honom och höll honom utanför vid kontakter med Säpo. Chefen för kontrastspionaget Olof Frånstedt hade Holmér dålig relation till, särskilt efter att Frånstedt blev varse Holmers planer på att med regeringens hjälp avsätta Carl Persson och själv tillträda som rikspolischef. Tiden som Säpo-chef blev problematisk och när den så kallade sjukhusspionen avslöjades skickades Hans Holmér och Ebbe Carlsson, som då var pressekreterare för justitieminister Lennart Geijer, till Göteborg för att utreda. Deras rapport hemligstämplades och de påstod att det fanns kopplingar mellan personalen på Sahlgrenska och terroristen Ilik Ramirez Sanchez. Holmér blev 1976 polismästare i Stockholm och var från 1984 länspolismästare i Stockholms län, en befattning som han lämnade 1987. Som polismästare inrättade Holmér 1982 4 så kallade gatuvåldsgrupper i Stockholm för att få bukt med det ökade gatuvåldet. En av dessa utmärkte sig och ertappades med kontroversiella metoder och övervåld och blev känd under namnet Baseballligan. Holmér var i egenskap av chef för Stockholmspolisen involverad i ett antal grova utredningar, bland annat om vissa hot mot SJ. Rikskriminalens chef Tommy Lindström, som tidvis arbetade nära Holmér, beskriver honom som viljestark och som gärna hade stora grupper bakom sig vid beslutsfattande. Detta, menar Lindström, var orsaken till att Holmér efter Palmemordet bildade en överbefolkad spaningsledning. På sommaren 1976 delgavs statsminister Olof Palme Carl Perssons promemoria gällande misstankar om att högt uppsatta socialdemokratiska politiker varit kunder hos prostituerade. Palme ville inte tillsätta en kommission, utan uppdrog åt polismästare Holmér att göra en utredning om saken. Holmér hörde sig för inom Stockholmspolisen och 3 dagar senare, den 27 augusti, redovisade han inför Tage G. Petersson att anklagelserna var rykten och struntprat. Holmers utredning låg sedan till grund för Palmes offentliga dementi när Geijer-affären briserade i november 1977. Sedan behöver vi inte läsa mer i de tillrättalagda uppgifterna om Holmers varande under mordnatten. Så, Holmér var själv Säpo-chef under åren 1970 till 1976. Eftersom de flesta Säpo-chefer ingick i Stay Behind-organisationen så är det bara rimligt att utgå ifrån att Holmér gjorde det som Säpo-chef och självklart var kvar i denna topphemliga organisation. Även Olof Frånstedt har avslöjat att Carl Persson var med i Stay Behind. Men det var i sin roll som länspolismästare i Stockholm som Holmér skapade just gatuvåldsgruppen GVG 1982. Alltså samma år som Sydafrika gick med i IPA, efter en världskonferens i Wiesbaden. Är det verkligen ett slumpartat sammanträffande, eller skulle det kunna handla om att Holmér nu ansvarade för att välja ut och utbilda högerorienterade poliser i Stay Behind? Vi fick information i tidningsurklippen att det redan var 1983 som poliser var i Sydafrika och genomförde utbildningar och övningar. Vi läser även lite om baseballligan på nätet. Stockholms länspolismästare Hans Holmér hade 1982 inrättat 4 gatuvåldsgrupper, förkortat GVG, för att komma till rätta med det ökande gatuvåldet i centrala Stockholm. Ingen speciell utbildning behövdes för att tjänstgöra förutom de grundläggande kraven för en polis och upp till 8 personer ingick i varje grupp. Grupperna påbörjade sitt arbete i mars 1982 och upplöstes formellt vid årsskiftet 1982 till 1983. Men polismännen i G-turens GVG kom dock i stor utsträckning att fortsätta tjänstgöra tillsammans som så kallade områdespoliser. De fortsatte därvid med huvudsakligen GVG-verksamhet, det vill säga samma verksamhet som tidigare, men bokfördes som områdespoliser. Flera av poliserna visade sig ha nazistiska sympatier och engagemang.
Palme själv informerades också om de nazistiska strömningar som fanns inom vissa poliskretsar. Kopplingar finns mellan medlemmar i baseballligan och det så kallade polisspåret i utredningen om Palmemordet. En av poliserna vid ingripandet som ledde till Osmo Vallos död hade också arbetat i en av piketerna inom Norrmalmspolisen vid den aktuella tiden. Märkligt att det inte nämns något om Östling och att de varit i Sydafrika på utbildningar och övningar. Trots att det fanns poliser med högerextrema åsikter både i Sydafrika och i styrkan på Norrmalm. Eller är det så märkligt egentligen? Med tanke på att Holmér och PG Ness rekognoserade dagarna före mordet vid mordplatsen så är det väl helt rimligt att utgå ifrån att Holmér faktiskt är den som bidrar med sina Stay Behind-poliser i själva övningen och sedan ser till att Söderpiketen och andra poliser får vara delaktiga i det som händer runt Palme och mötet runt Theo. Det är precis det som boken Inuti labyrinten redogör för när man verkligen läser mellan raderna i vad som händer runt EM-listor och annat. Den stora frågan för mig är om Söderpiketens personal helt var införstådda i att det var en topphemlig Stay Behind-övning de ingick i eller inte. En fundering jag har är om verkligen polisen som kräktes uppe på åsen var helt införstådd med hur säkerhetspolitiskt avgörande hela övningen och bortstädandet var på kvällen. Eller om de bara fick veta att det var topphemligt. Att de senare blivit informerade och medvetna om det finns det nog inga rimliga tvivel om. Kanske bara med det mörkläggande motivet rikets säkerhet. Så det är verkligen i denna kontext som man behöver förstå bakgrunden till Holmers handlande. Han har alltså då rimligen varit den personen som troligen har rekryterat just de poliser som deltar i den topphemliga Stay Behind-övningen på kvällen. Just de personer, självklara då med högerorienterade åsikter, som ska genomföra gerillakrigföring om ryssarna skulle kliva in i Sverige. Den organisation han själv är medlem i och förstår hur otroligt viktig och hemlig den är. Han vet att NATO, CIA, väst ligger bakom och troligen har övervakande representanter närvarande på mordkvällen. Han har även blandat in många andra poliser i övningen på mordkvällen, ovetandes eller inte, som personal på Sabbatsberg och i polisens sambandscentral. Som exempel har jag personligen mycket svårt att tro att ambulansförare Maria Degerman var delaktig i Stay Behind och var gerillakrigsutbildad, men jag kanske är fördomsfull med tanke på dagens debattklimat i media. Tänk även på att Holmér redan varit Socialdemokraternas städare när andra avslöjande politiskt utmanande affärer har behövts tystats ner. Är det verkligen då så svårt att förstå hur Holmér själv anser att han är den enda personen som kan se till att mörklägga hela den här soppan? Tror ni inte att han känner ett stort ansvar att backa och skydda alla de han själv dragit in i övningen på mordkvällen? Det var inte bara den topphemliga Stay Behind-organisationen som behövde skyddas, det var även hans egen personal och hans ansvar för att dragit in alla. Med denna insikt om hur chockad Holmér själv måste blivit i samband med skotten, så blir det inte längre så märkligt att han snabbt tar en tur ner till mordplatsen, som enligt hans chaufför ska ha tagit 7 minuter efter skotten. Att börja fundera på hur de ska förklara bort alla möjligheter till hur planerat dådet hade kunnat varit. Att det hemliga mötet mellan Olof och hans vän Theo var det som möjliggjorde dådet för de sydafrikanska säkerhetsagenterna att utföra den iskalla slakten. Se till att Lisbeth inte berättar om vad som hänt på kvällen. Se till att städa bort spåren efter mötet med Theo genom att instruera Mårten att hämta dagboken från föräldrarna. Min egna arbetshypotes just nu är att det var Säpo som ansvarade för själva övningen, som egentligen bara avbröt hela övningen och städade undan den, medan det var Holmér tillsammans med representanterna från Stay Behind som genomförde den efterföljande mörkläggningen och redan under mordnatten började peka på den första oskyldiga syndabocken för mordet. Jag menar faktiskt att Holmér med sin bok han skrev, och den titel han gav, som baklänges blev Säpo, verkligen ville tydliggöra att han fick kliva in och reda ut Säpos soppa, självklart ytterst orsakad av Socialdemokraterna och dess ledare.
Min stora poäng är att Holmér, som är en väldigt intelligent person, tillsammans med hans närmaste skara i Palmerummet, lyckades otroligt bra med det hela. Självklart måste han hitta på att han var någon annanstans under mordnatten, eftersom det annars verkar märkligt att just han tar kommandot, som varit delaktig i planeringen och bidragit med personal. Att Palmeskenutredningen direkt börjar med att vilseleda och desinformera genom att hitta Östlings snabbt framskjutna, nästan oskadda kulor vid mordplatsen, vifta med fel vapen på presskonferensen, skicka upp Viggen i luften. Allt är bara för att flytta fokus till helt fel saker, men samtidigt för att visa sig handlingskraftig och lugna befolkningen med att de arbetar på. Mycket för att få arbetsro att städa undan och ta hand om alla vittnesuppgifter och anpassa utredningen efter det. Det är då det blir lite krångligare med elefanten i porslinsbutiken, som Holmér kallade Engström, som utnyttjar sina kontakter för att berätta sin förljugna historia i media. Holmers kollega Börje Wingren fick stå bakom det påhittade utpekandet av Mårten redan under mordnatten och sedan försöka sätta dit Viktor Gunnarsson trots att han hade alibi för mordtiden. Några personer som inte ens Palmeskenutredningen genomskinligt ansträngde sig för att få tag i innan åklagare KG Svensson själv gjorde det. Östling fick bli en av Holmers och Ebbes närmaste som hjälpte till med både det ena och det andra efter mordet. Säger inte det en hel del om att Holmér ville skydda den Stay Behind-medlemmen som var en av de ansvariga på mordkvällen och gav polisen order om att fortsätta genomföra det planerade när han blivit avslöjad av finskorna? Är det verkligen då så svårt i denna kontext att förstå det väldigt centrala motivet i att Holmér låser in tipset från Per Westberg om Sydafrika och Craig Williamson i ett kassaskåp och hindrade just det från att hamna i utredningen? Det är alltså hela poängen med denna mycket viktiga video. Förhoppningsvis förstår ni nu de bakomliggande motiven till att det inte fanns någon annan, verkligen inte någon annan, som kunde kliva in och göra det som Holmér gjorde. Det fanns ingen annan i den situationen som kunde kliva in och ta över hela utredningen för att skydda Sverige från en mycket farlig säkerhetspolitisk utmanande situation. Som kunde försvara och skydda de indragna personerna, som svenska kuppförsvarsgerillasoldater, som var utbildade i Sydafrika för att agera om Sverige skulle blivit angripet av Ryssland. Arne Ervel var troligen inte med i Stay Behind. Vanliga poliser hade inte en aning om vad det var för något. Att organisationen ens fanns. Förstår ni inte då att det var omöjligt att blanda in andra poliser i det hela, förutom alla de som deltog i övningen på mordkvällen? Det gick inte att förklara för Gösta Söderström, Ingvar Winden och alla andra att Sverige hade ett topphemligt samarbete med NATO som innebar att vi hade Sydafrika utbildade högerorienterade gerillasoldater inom vår egen vanliga poliskår som behövde skyddas i detta läge. Det fanns ingen möjlighet att involvera personer i en över 30-årig topphemlighet, hur som helst, som bedragit svenska folket i decennier. Ni minns kanske också hur några av dessa poliser drev tryckfrihetsmålet mot proletären, där de fortsatte att mörklägga omständigheterna runt taxichauffören på Kungsgatan, som de hittat på, som skulle ha stoppat Gösta Söderström, när det egentligen var det förväxlade, flyende och ljugande vittnet Engström som stoppade Söderström. Sätt även in alla de citat som Holmér kommit med genom åren i denna kontext. Självklart skulle hela sanningen bakom mörkläggningen av Palmemordet skaka Sverige i grunden. De lät gärningsmännen bakom mordet löpa mot att de höll tyst om det, för något annat hade varit ännu värre. Holmér var själv övertygad om att han skulle få ett hårt straff för allt han gjort, eftersom han rimligen förstod att Stay Behind någon gång skulle avslöjas. Men, som ni nu förstår, så har CIA gått otroligt långt tidigare för att tysta ner alla de operationer som de och deras allierade varit delaktiga i, och så blev det även denna gång. De lyckades fasa ut Holmér när han gick alldeles för långt i att börja jaga kurder för att slippa peka ut en enskild gärningsman för mordet.
vilket det andra gänget med åklagartrojkan i spetsen, Tore Nessen och andra, inte alls hade något problem med när de med arrangerade bevis, manipulerade dokument, lovade andra kriminella stora säcken med pengar för att sätta dit en helt oskyldig blandmissbrukare från Sollentuna för mordet på vår statsminister. En statsminister som Christer till och med tyckte bra om. Precis som Christer sa själv, varför skulle jag göra det? Förklara det för mig. Det finns verkligen en mycket stor kärnpoäng i det den intelligenta Christer så tydligt själv säger, som verkligen kan beskriva det helt orimliga i att förbise bakomliggande motivbilder. Vi människor är faktiskt inte så himla avancerade som vi gärna vill tro. Vi har alla bakomliggande motiv till det vi gör och det vi säger. Ibland inlärda erfarenheter som nästan sker omedvetet, men oftast har vi medvetna enkla rimliga motiv till det vi gör. Ibland behöver man gå djupare för att förstå varför, när vi kanske i första läget bara vill vifta bort det för att vi inte förstår eller vill förstå. Ibland behöver man, som i förra delen, ta sig till Sydafrika via böcker för att verkligen förstå en mycket viktig avgörande händelse i ett mycket viktigt avgörande sammanhang. Försök förstå Holmers situation, i alla fall, för bara en stund. Det fanns ingen annan som kunde ha gjort det han gjorde för att försvara och skydda sina egna poliser. Han dragit in i allt det här. Han hade ju bidragit med alla dessa resurser inför Stay Behind-övningen. Han gjorde sitt jobb, tog ansvar, förstod det mycket farliga läget. Han har tidigare städat upp efter Socialdemokraternas hemliga verksamheter. Han fick direkt uppbackning och stöd från Ingvar Carlsson och regeringen, även denna gång, vilket ger ytterligare belägg. Jag hoppas verkligen att alla ännu en gång kan ställa om sina hjärntvättade uppfattningar som journalister, media och politiska företrädare försökt lura i oss om vad Holmér gjorde vid tiden för mordet och hur han efter sin högst effektiva tid som spaningsledare blev idiotförklarad och utmålad som den som stjälpte hela utredningen på ett sätt som gör att mindre intelligenta personer drar slutsatsen att Holmér själv skulle vara inblandad i mordet på Sveriges statsminister. Han som var Socialdemokraternas ytterst kompetenta städare i farliga politiska utmanande situationer. Att påstå att svenska poliser skulle vara inblandade i själva mordet på deras egna lands demokratiskt valda statsminister och sedan komma undan med det är bara i sig otroligt svårt att förstå och väldigt riskfyllt när man verkligen försöker förstå motivbilder. Att då sedan påstå att Hans Holmér skulle vara delaktig eller täcka upp för detta kan jag absolut förstå att man kan överväga om man är helt desperat i sitt sökande efter svar. Men det är helt sjukt att fortsätta gräva efter förklaringar till det, när motivbilden är så orimlig och oresonlig, speciellt om man sammanväger den otroliga omfattningen på mörkläggningen. Varför jag tar upp detta är för att det är så viktigt att förstå att vi inte alls har poliser i detta land som får genomföra ett statsministermord och sedan komma undan med det. Att denna desperata och idiotiska tanke får spridas och frodas är rent destruktivt för landets framtid. Självklart har vi otroliga viktiga andra rättsliga övergrepp att reda ut, men ingen ska någonsin mer tro att en polis kan skjuta en statsminister i Sverige utan att straffas hårt. Hoppas ni även drar paralleller till Holmér om hur Engström, efter hans död, blir utmålad som monster i böcker och tv-serie. Fundera på hur du själv skulle bli presenterad efter din död när personer försöker svartmåla dig, något som dina nära och kära sedan ska behöva leva med. Här skulle jag även vilja vädja till alla de oskyldiga vittnen som fortfarande håller tyst när omständigheterna finns framme. Fundera på hur du kommer att bli smutskastad, förminskad, förvrängd den dagen som du inte längre finns i livet och kan försvara dig. Och hur dina nära och kära ska försöka kämpa för upprättelse. Här tror jag verkligen att alla behöver förstå hur det mörkläggande mönstret har drabbat många tidigare.
Det intressanta blir även då att fortsätta fördjupa sig i de nya uppgifterna om Holmér och förklara varför andra händelser blir mycket rimliga i denna kontext. Med ny kunskap om vad som egentligen hände omkring omständigheterna på mordkvällen går det även att tillämpa nyvunnen kunskap för att utmana tidigare sanningar och som bättre skulle kunna förklara andra händelser. När det gäller Holmérs tidigare städuppdrag, som han gjorde tillsammans med Ebbe Carlsson, så handlade det om att det hade avlyssnats och kartlagts kommunister i Göteborg på ett sjukhus. Vi läser lite på Wikipedia om den så kallade sjukhusspionaffären. Sjukhusspionaffären är benämningen på avslöjandet av och debatten kring olovlig underrättelseverksamhet vid sjukvårdsförvaltningen i Göteborg. Den 22 oktober 1975 publicerade tidningen Aftonbladet en artikel där det påstods att Säkerhetspolisen, Säpo, hade via en agent placerad inom Göteborgs sjukvårdsförvaltning spionerat på anställda, främst personal vid Sahlgrenska sjukhuset. Efter någon vecka gjordes den första utredningen som slog fast att det var Säkerhetspolisen som låg bakom agenten och att motivet var att undersöka kopplingar mellan vissa sjukvårdsanställda och utländska terrororganisationer. Leif Andersson visste att en 27-årige reservofficer, Jan Lindqvist, just sökte en tjänst vid sjukvårdsförvaltningens ekonomiavdelning. Lindqvist var organiserad socialdemokrat och framstod som en lämplig kandidat till posten som säkerhetsansvarig. Andersson presenterade förslaget för planeringschefen och Eriksson och den senare åtog sig att kontrollera Lindqvist ur säkerhetssynpunkt. Den 22 oktober 1975 hade Aftonbladets första sida en artikel med texten "Säpo-agent spionerar på anställda inom sjukvården". I artikeln gjordes gällande att agenten hade anställts i februari 1975 på sjukvårdsförvaltningens ekonomiavdelning och att han vid sidan av sin ordinarie syssla skulle ha ägnat sig åt åsiktsregistrering för Säkerhetspolisens räkning. En koppling gjordes till IB i och med att agentens närmaste chef inom förvaltningen, Svante Winqvist, sades ha varit IB-agent. I artikeln förekom inga offentliga bekräftelser eller dementier. Kvällstidningen Göteborgstidningen publicerade senare på dagen en artikel baserad på Aftonbladets uppgifter kompletterade med en kommentar från bland andra en av Säkerhetspolisens byråchefer, Olof Frånstedt. Denne förnekade all kännedom om saken. Här får alltså Holmér städuppdraget att skylla på att det var en Säpo-anställd person som låg bakom det hela, vilket Olof Frånstedt avvisar att de visste något om. Har man läst Olof Frånstedts böcker så förstår man vad Olof tyckte om Holmér och speciellt vad Olof tyckte om IB som gjorde både det ena och det andra som sedan Säpo fick skulden för. För mig blir allt detta mycket tydligare i att det var den Socialdemokraternas parallella hemliga organisation IB som egentligen skulle granska och kartlägga kommunister och vänstersympatisörer. Som Olof Frånstedt skrev i sin bok var Säpo en öppen organisation som var underställd regering och riksdag och egentligen bara arbetade med informationsinhämtning för att politiker skulle fatta grundade beslut. I denna kontext blir det svårt att bara kartlägga kommunister och man kan verkligen fråga sig i denna kontext, med tanke på det långtgående arbetet med att upprätta en topphemlig stay-behind-organisation i Sverige, om inte det var ett krav från väst, att även kartlägga kommunisterna i Sverige för att undvika samma situation som rådde i Italien under många år. Då skulle helt plötsligt Holmérs städjobb i Göteborg få en rimlig förklaring att han pekade på Säpo, trots att Frånstedt säger något helt annat som han blev kritiserad för medan han levde och släppte sin bok. Det är alltså rimligen kartläggningen av kommunister som verkligen skulle kunna förklara de bakomliggande motivbilderna till att det var CIA och västs mycket viktiga uppgift som genomfördes för att kontrollera kommunismens utbredning i Europa. Självklart är det inget som vi i Sverige ska få reda på, eftersom vi officiellt aldrig har haft ett topphemligt samarbete med väst och NATO under så lång tid. En annan viktig tidsmässig fråga är om det var Holmérs insats 1975 i denna affär som blev orsaken till att Holmér blev Säpo-chef 1976,
då han redan då blev involverad i Stay Behind och som Säpo-chef kunde fortsätta ansvara för delar av organisationen. Att Sverige fortfarande mörklägger samarbetet med NATO, väst och Stay Behind blir nästan löjligt när man tar upp andra händelser som senare har avslöjats. Väg även in händelsen med den nedskjutna DC-3:an som under så många år inte kunde delges till svenska folket. Den så kallade DC-3:an och Catalina-affären. Vi läser på nätet. Catalina-affären var den diplomatiska kris som utlöstes i juni 1952 sedan ett obeväpnat amfibieflygplan från det svenska flygvapnet av typen TP-47 Catalina under sjöräddningsuppdrag anfallits av sovjetiskt MiG-15 jaktflyg i internationellt luftrum, varvid det skadades så allvarligt att det tvingades nödlanda i Östersjön. Alla 7 besättningsmedlemmarna räddades av det västtyska fraktfartyget Münsterland som låg i närheten av haveriplatsen. TP-47 var utskickat tillsammans med ett systerplan för att finna ett svenskt militärt flygplan av typen TP-79 som spårlöst försvunnit på internationellt vatten när det genomförde signalspaning mot Sovjetunionen över Östersjön. De nedskjutna TP-79 och TP-47 har i media kallats för DC-3:an och Catalinan respektive. Detta hänvisar till flygplansmodellernas ursprungliga namn, Douglas DC-3 och Consolidated Model 28 Catalina, vanligen kallad PB Catalina. 2003 återfanns de båda flygplansvraken på Östersjöns botten. 3 år tidigare hade Sverige, i strid med den officiellt strikta neutralitetslinjen, ingått ett hemligt avtal med USA och Storbritannien. Svenska signalspaningsdata skulle bytas mot amerikansk teknisk utrustning. Flygvapnets specialutrustade TP-79 OR 79001 Hugin och 79002 Menin genomförde regelbundet topphemliga flygningar över Östersjön med amerikansk signalspaningsutrustning ombord. Sverige bedrev även fotospaning mot Sovjetunionen. År 1951 ertappades Sverige med att vid 2 tillfällen ha kränkt sovjetiskt luftrum. Vid det ena tillfället var ett av planen så nära som 2,5 nautiska mil, drygt 4,5 kilometer, från den baltiska kusten och regeringen tvingades be om ursäkt på diplomatisk väg. Under år 1952 steg spänningen ytterligare då NATO-plan upprepade gånger kränkte sovjetiskt luftrum och de svenska flygningarna blev fler. Sovjetisk press började skriva om att Sverige gick NATOs ärenden och de drog sig inte för att påminna om det öde som det amerikanska signalspaningsplan, som skjutits ner över Östersjön år 1950, hade mött. Den sovjetiska staten dementerade all kännedom om nedskjutningen av TP-79, trots att svensk militär några dagar efter nedskjutningen fann en livbåt från planet med splitter från en 23 mm automatkanonprojektil av sovjetisk typ. År 1956, då den sovjetiske ledaren Nikita Chrusjtjov träffade Sveriges statsminister Tage Erlander, erkände Chrusjtjov att sovjetiska jaktplan hade skjutit ner TP-79. Denna information offentliggjordes dock inte för allmänheten eller till de anhöriga till de sammanlagt 8 personer som funnits ombord, 3 från flygvapnet och 5 specialister från FRA. De anhöriga svävade helt i ovisshet om männens öde. Först 1991 tillkännagav Ryssland officiellt att planet skjutits ner av ett sovjetiskt jaktflygplan av typen MiG-15. I det ryska offentliggörandet som godkändes av president Boris Jeltsin sades att DC-3 inte kränkt sovjetiskt territorium. För mig som nyligen satt mig in i det svenska officiella neutralitetsbedrägeriet, så börjar man förstå att alla de tidigare händelserna som hemlighållits för det svenska folket nu börjar få en mycket mer rimlig förklaring, när man via Palmemordet och de mörkläggningsaktioner som omgärdat detta mord även skulle kunna lösa upp många andra frågetecken i historien. Att svenska politiker nu ger sken av att Sverige aldrig har haft ett mycket ingående samarbete med väst
och spelat ett otroligt våghalsigt dubbelspel i världspolitiken, vilket kostade oss en statsminister, blir mer förståeligt. Men det förklarar aldrig varför svenska politiker, myndigheter och svensk media har ställt upp på allt detta under alla år. Det var inte för alldeles lång tid sedan som en svensk försvarsminister stod och bedyrade att Sverige aldrig skulle gå med i NATO, så länge han fick bestämma. Något han fick pinsamt backa ifrån några månader senare. Vart finns trovärdigheten i det? Vad finns det för sjuk ideologisk eller ekonomisk vinning i att slänga ur sig ett sådant uttalande? Vad finns det för bakomliggande slutsatser att dra från en sådan vändning? Hur kan man ens uttala sig om annat efter det och verka trovärdig utan att ge en rimlig och detaljrikt förklaring till det? Det otroligt viktiga från denna video är att ta in att det fanns ingen annan som kunde rädda Sverige och svenska Sydafrika utbildade Stay Behind-gerilla-soldater och andra indragna poliser i kvällens övning, förutom Hans Holmér. Jag säger absolut inte att det var rätt, det Holmér gjorde, men jag kan förstå varför han själv kände ansvaret för att göra det, och precis hur den efterföljande mörkläggningen tog form. Det ska hedra Holmér. Han klev in och gav allt han hade under tiden han fick möjlighet, och framförallt, han lyckades otroligt bra med det han var tvungen att göra. Vem skulle annars ha gjort det? Skulle någon Säpo-chef ha klivit in och städat undan allt hos polisen? Skulle de ha kontaktat Arne Irvel och involverat honom i en över 30 år gammal topphemlig organisation? Han som snart skulle gå i pension. Tänk om Arne sympatiserade med ryssarna, var kommunist. Skulle de skeppat in William Colby, som hänt i andra konflikter i världen, för att städa upp? Hur skulle det se ut, tror ni? Skulle de placerat honom som spaningsledare? Skulle Ingvar Carlsson, som representant för det socialdemokratiska politiska dubbelspelet runt om i världen, klivit in och tagit över utredningen? Skulle Ulf Dahlsten lyckats? Ebbe Carlsson? Försök förstå, det inte fanns någon annan som kunde göra det Holmér gjorde. Acceptera Holmérs situation och delaktighet, förstå att han faktiskt tog ett enormt ansvar, direkt när han fick veta vad som hänt. Att kliva fram och vara beredd att ta ansvar för, i det mycket politiska dubbelspelet i världen, som man inte hade någon direkt inblandning i, vad jag vet. Även om tidigare Säpo-chef Carl Persson och Olof Frånstedt var inblandade i Palmes bulvansmugglingsaffärer till Iran, så kan man med hjälp av ogillandet herrarna emellan anta att Holmér inte hade en aning om allt detta. Är inte det också något som förklarar Holmérs bitterhet mot statssekreterare Ulf Dahlsten i boken han skrev efter mordet, när han nämnde Ulf, som fick bli postenchef, med hög lön utan att ens röra ett finger, trots att han hade ansvaret för Palmes säkerhet vid tiden för mordet. Holmér fick verkligen städa upp politikernas soppa. Försök även förstå att det bästa sättet att flytta fokus från de verkliga omständigheterna är just att hålla uppmärksammade pressträffar, vifta med felaktiga vapen, plantera i princip oskadade kulor som tvättats rena från den gula hinna som kommer av att du skjuter fram dessa kontrollerat i ett bad. Det har såklart aldrig funnits några mänskliga vävnader på de låtsas upphittade kulorna. Viggenplan som ska söka varma vapen på hustak. Försök att dra paralleller till hur andra märkliga händelser har hanterats i media. Det är propaganda och mediatrick. Tror ni att Holmér tänkte ut allt det här själv? Tänk på att mannen med sotarmössan, som jag utgår ifrån, är en CIA-observatör som erfarenhetsmässigt direkt visade upp sig för fotografer och sedan blev placerad vid mordplatsen dagen efter för att locka in vittnen via statstelevisionen. Utan att ha koll på Holmérs direkta erfarenheter av storskaliga mörkläggningar så blir hela maskineriet kring mörkläggningen ett mycket stort belägg för att CIA var inblandade i det och fanns på plats för den snabba responsen kring det som hände redan på mordnatten. Tänkte även på att det verkligen fungerade.
Vittnet Anki hörde av sig när hon såg mannen med sotarmössan i statstelevisionen, fick sina vittnesförhör så kraftigt manipulerade att de till och med flyttade henne och hennes sällskap till en helt annan gata, skrev helt fel uppgifter i förhören som de senare behövde korrigera. Vidare psykade Leif GW, Anki, genom att i en tv-serie uppge vad hon hade sagt till mannen med sotarmössan, som inte ens står i förhören, men rimligen är det nedsättande, men avslöjande, hon skulle kunna ha sagt i den situationen. När väl Holmers tveklösa och ansvarsfulla agerande direkt på mordnatten sjunker in, kommer alla andra pusselbitar kring fallet, sakta men säkert, att falla på plats. Det är en enorm tillfredsställelse att förstå de initiala omständigheterna för mörkläggningen, för att verkligen kunna gå vidare och nysta upp allt annat som hände i detta fall. Men, framför allt, kommer ni förstå hur driven, fokuserad, ambitiös, intelligent, ansvarstagande som Holmér var i den här situationen, och hur smutsigt han blev anklagad för allt det politiska dubbelspel som Olof Palme och Socialdemokraterna ägnade sig åt vid denna tid. Något som ingen svensk vid denna tidpunkt fick möjlighet att rösta om. Än en gång, jag försvarar inte Holmers agerande, jag tydliggör hans beundransvärda insats i ett mycket utsatt och extremt läge. Jag förstår verkligen att detta blir mycket för en del att ta in, som för många blir en 38-årig helomvändning. På ett sätt känner jag att det har varit bra att få fler att få följa med på resan under en längre tid som arbetet har utvecklats, eftersom hade man fått allt förklarat vid ett tillfället, kanske det hade blivit för mycket. När ni nu förstår polisernas inblandning i händelserna på Sveavägen samtidigt som mordet utfördes. När ni nu förstår att Holmér var den enda som kunde mörklägga omständigheterna i det här läget. När ni nu förstår att det blev helt naturligt att låta folk tro att poliserna var inblandade, flyttade allt fokus från det verkliga Sydafrikaspåret. Då hoppas jag att vi nu verkligen kan lägga det senare uppenbart medvetet utpekade villospåret, polisspåret, helt åt sidan och låta den totalt vilsna YouTube-kanalen, som inte kommit en millimeter längre på 2 år, ägna sig själv åt det, framöver. Eller för att göra allt glasklart, för er som följer och lägger tid och energi på denna kanal, för er egen skull. Tror du fortfarande på att svenska poliser ligger bakom själva mordet på Olof Palme? Se om denna video flera gånger. Tror du fortfarande på samma sak efter att verkligen ha ansträngt dig för att förstå? Kan jag inte hjälpa dig mer, oavsett anledning? Då kanske du nog gör bäst i att sluta följa denna kanal.